Tjena! Tjena! Det här är stativet vi spelade in med gitarren. Ja, det är bakom kulisserna fast det är efter videon. Och vi tänkte visa lite vad vi använde. Det här är stativet. Och vi sätter fast mobilen här. Ja, vi har skruvat fast en grej här. Och så tänkte vi tänkte faktiskt visa förstärkaren och gitarren. För så att ni kan få se på närmare håll. Jag har köpt på Musikcenter i Borlänge. Jag har köpt förstärkaren och gitarren där. Ja. Så ser den ut. Det finns olika som man kan sätta på. Jag hade på hårdrock. Det är superhårdrock så att det skulle låta extra bra. Och så finns det så att det låter som en vanlig gitarr och olika effekter. Och så där så kan man stoppa i hörlurar och så. Och så här kopplar man i det uttaget. Och så det här i gitarren här. Och så nu ska vi visa elgitarren. Men nu är den ju inte ikopplad. Men här ser ni en riktig elgitarr. Mm. Jag tror den heter typ Les Paul Special. Epiphone. Ja. Oj. Ja, och så här ser den ut. Så här ser den ut här. Den är riktigt bra. Riktigt bra nybörjargitarr faktiskt. Du har ju spelat i hur långt det där? Jag vet inte, kanske 2 veckor bara. Ja, du fick den. Ja. Men du har inte börjat så här och träna alltså med någon grupp eller något. Nej. Jag bara. Fast jag tror jag ska starta ett band. Ja. Men det var väl det var allt. Videon. Och glöm inte att kolla in vår YouTube-kanal. Ja. Fast vi råkar skriva Eriks kanal. Mm. Fast det är Emil och Eriks. Ja. Men kika gärna in dem. Så skulle vi uppskatta dig jättemycket. Ja. Så hörs vi nästa. Woohoo!